Ja, vad ska man säga till folk som tycker att studieförbund är inte viktiga? Ja, men det, jag tycker att det är typ det viktigaste som vi har i Sverige när det gäller kultur och kreativitet. Och jag menar, det är ju, jag tycker det är ett extremt kortsiktigt tänk att skära ner på det här, för att det kommer leda till så mycket grejer som är dåliga, tror jag. Så det får inte ske. Studieförbundens musikhus har betytt jättemycket för oss som band och även liksom för mig personligen, att man kunde åka till ställe, få sin tid där, låna grejer gratis och bara prova sig fram, vilket var extremt viktigt, tror jag. Och vi kunde då även få lite tid i en studio så vi kunde spela in oss och verkligen höra hur sopiga vi var faktiskt. Så nej, men det är grymt, och det, jag tror det var otroligt viktigt för alla som håller på med det, verkligen. Ja, om studieförbundet, om den möjligheterna skulle försvinna, så tror jag att det skulle bli jävligt mycket sämre för det, såklart. Och speciellt en sån här grej som jag har varit mycket utomlands och spelat, och där har det varit så att folk har ju tyckt det var helt sjukt när jag berättar för dem hur bra vi har haft i Sverige. I USA till exempel är det ju helt andra regler, vilket leder till att folk måste ju ha pengar för att kunna spela musik egentligen, vilket är skittråkigt. Så det skulle ju kunna leda till, ja, det skulle bli väldigt dåligt för alla inblandade faktiskt. Mm. Ja, men den här möjligheten att kunna hålla på med det här har ju genererat så extremt mycket för så många människor, och även för Sverige. Man ju snackar mycket om den svenska musikexporten och allt det här, och även folk som jobbar med nöje inom Sverige, så är det så här otroligt många som har kommit från det vi startade och sen gått vidare och nu kanske håller på med någonting, ja, inom musik, men kanske inte spelar i ett band, men du kanske är chef för något stort företag som håller på med spelningar. Och det är ju sjukt hur mycket det har kommit från det lilla som vi fick egentligen. Så ja, det är enormt, tycker jag.